Välkommen till Glasögonfabriken, GKs egen optikbutik. Här tillverkar vi dina nya glasögon under tiden som du shoppar i varuhuset. Boka tid för synundersökning enkelt och smidigt på glasögonfabriken.se. Våra optiker och assistenter kontrollerar din syn och avgör vilken styrka du behöver på glasögonen. Därefter väljer du dina nya favoriter bland våra 5000 bågar. Alla glasögon tillverkas på plats i butiken. Och därför kan vi leverera färdiga glasögon redan samma dag till ett riktigt bra pris. Våra maskiner precisionsslipar och behandlar grundmaterialet som ska bli glasögonglas. Sen tar personalen över där varje glas tvättas, kantslipas, monteras och kontrolleras för hand. Efter några timmar är dina nya glasögon färdiga att hämtas. Vi ses hos Glasögonfabriken i Ullared.